Ja, så är det tid för en ny resejournal. Jag står här i en apelsinlund. Det är alldeles fullt av apelsinträd och vi har åkt runt här på Kreta. Och det första programmet i den här resejournalen, ja, det är Kreta. Kreta som då är en ö som ligger i Medelhavet och det är den sydligaste ön i Europa. Den har lika närmare till Afrika som den har till Europa. Men vi ska ta oss ut i Atlanten på andra programmet och då ska vi till Fortaventura och ta en snabb titt på vad det var. Ja, det var inte sådär väldigt mycket att titta på så det blev nästan bara en rapport. Var är vi nu? Ja, vi är i något som heter Agia Marie. Och var ligger det? Jo, det ligger ungefär 7 km från China. Vi är alltså på Kreta. Vi ska vara här en vecka. Solen skiner, den har lovat 28 grader och sol hela veckan. Men vi ska börja med att vi tar en titt på den här stranden som ligger här nere. Här är ett kristallvatten. Nästan inget folk som badar, men många som ligger och solar. Och sen ska vi ta ett tuff-tuff-tåg, ja, så kallar vi det, och ge oss upp ibland terrängen här uppe och titta på lite grejer. Så det är alltså Agi Marin. Som jag sa så är det ett fantastiskt vatten som finns här. Men det var inte så väldigt mycket folk som badade, jag vet inte varför. Men vattnet är kristallklart, solen är jättebra och en härlig fin strand. Så vi tittar här på stranden som jag sa och sen så ska vi ge oss iväg med det här tuff-tuff-tåget till landskapet runt omkring. Så häng med på det, nu kommer snart tåget. Tåget rullar vidare och vi åker genom byn här och vi ska vända upp och vi ska till den deutsche soldatkyrkogården. Så vi åker genom det här fantastiska landskapet med utsikten och kommer fram till begravningsplatsen. Vi har lämnat stranden på Kreta och vi har tagit det man kallar ett tuff-tuff-tåg. Ja, det går tuff-tuff-tåg runt där, man köper en utfärd bara 3,5 timme, kostar ungefär 200 spänn. Den här utfärden, ja, den går upp i bergen här eller landet runt omkring och det första stoppet, ja, det är på det här cemetery, begravningsplatsen för tyska. Invasionen av Kreta, det var väldigt många som stupade där och tyskarna ligger begravda just på den här platsen. Vi börjar med att titta här och sen ska vi till ett ölbryggeri, mikro, och sen ska vi vidare till en liten by. Men jag kommer fram till mer information lite senare. Vi åker vidare med tåget. Den begravningsplatsen som vi besöker är Maleme. Maleme är ju då som tyskarna ligger begravda som jag sa. Men då finns det en till och det är Sudaberg. Och där ligger de allierade soldaterna begravda. Och där var bara ungefär 2000. Så krigshistoria, ja, det finns på Kreta. Thank you.
som jag sa så har vi kommit upp till det här bryggeriet som vi då skulle titta på. Det är ett litet bryggeri som då har varit det första bryggeriet i det här området som finns. Vi pratar med den som förestår det. Hallå, välkommen till Kretan Brewery. I'm Yanis, Yanis Leonakis. I'm the owner of Kretan Brewery. And I welcome you here. Yes. How old it is? It's 10 years old. Yeah. Our brewery is the first in the prefecture of Hanya, and it is 10 years old. What kind of beer you make? We make fresh, unfiltered, unpasteurized beers, lager, ale, pale ale. We brew different kind of beers, but our core product is the blonde lager. Can I buy it in the shop in the town? We brew and we sell around only draft beer. Only at the brewery we fill small bottles and someone can buy them to take with. But at the places around we deliver only draft beer, yeah. Kegs. How big is you in liter 1 year? We brew about 400,000 liters. Good. And we hope every year to increase, yeah. to grow. Thank you very much. And jag kan säga att det här var en väldigt god öl. Vi har provat den här ute och nu ska vi åka vidare med tåget. Vi har lämnat det här mikrobryggeriet och smakar lite god öl där. Sen kör vi vidare och vi stannar till på en apelsinlund. Ja, sådana här fina apelsiner har de här på Kreta. Men de är inte färdiga för till jul. Och man exporterar inte dem. Vi har åkt runt här och vi ska åka ner till byn igen där vi då bor. Men innan vi kommer dit där så kan jag rätta till att det var 4335 stycken tyska soldater som blev begravda plus på det här begravningsplatsen som vi var. Men nu åker vi vidare så häng med tåget. Här ser vi vilka odlingar man har. Man har alltså då en massa frukt som man odlar. Men vi är tillbaka till Marina och ska direkt titta på utsikten från vårt hotell. Och sen åker vi direkt på en ny utfärd. Vi ska åka med den här turen som Solresor har. Och man åker alltså över på andra kusten och tittar. Med ett fantastiskt landskap man åker över. Och här ser vi snart en karta på hur vi ska åka runt. Men fåren som vi då möter, ja det finns rätt mycket faktiskt. De går på vägarna så att bussen får sakta in. Men vi ser här att vi lämnar uppe till vänster. Och sen så ska vi åka runt till andra sidan och titta på kloster. Vi ska titta på fort, så häng med. Vi passerade just den här slätten som allierade tog sig igenom och den ravinen som de då kom fram till det här klostret. Vi stannar till här på ett utsiktsplats och då äter man någonting som man äter här på Kreta. Det är ett bröd och det är fetaost och så är det lite honung. Ja, rätt så gott. Det är väldigt populärt så att det smakar vi innan vi kör vidare med bussen. We'll be right back.
Som jag sa så har vi gett oss iväg. Det är inte bara solet, det här är sista dagen. Och vi har fått Malin med oss. Vi är med Malin. Mm. Jag arbetar här för Solresor på Kreta. Och har hand om mesta av utflyktarna på ön här. Och vi är på väg. Nu så är vi vid en gammal försvarsborg, Franco Castello, som ligger nere vid den södra kusten utav ön här. Och sen efter det här så ska vi åka till ett gammalt kloster som ligger lite längre österut på ön här. Och vi kommer att besöka två små byar, en som heter Celia och en som heter Plakias, där vi kommer att stanna till vid vacker utsikt, njuta lite av lunch och så vidare. Mm. När vi körde hit, då körde vi över berg, vi kom till någon dal. Precis, ja. Vi körde över berget Lefkaori, som är de vita bergen, som det betyder. Och där stannade vi först till vid en slätt, den här dalen, Askifu, som vi hade som vårt första stopp. Och sen åkte vi till en ravin, Imbrosravinen, som är den näst populäraste ravinen och vandringen att gå här på ön. Men inte den vägen de allierade tog sig tillbaka när de blev besegrade? Precis. Under andra världskriget så hade man det här som en flyktväg. Så att då tog man sig från Askifuslätten ner igenom den här Imbrosravinen och sen bort till det här klostret som vi ska besöka. Där man då fick hjälp och tryggt förvar innan man kunde bli räddade härifrån med ubåtarna. Då blir detta en bra avslutning på vår vecka på Kreta. Det tycker jag, det tycker jag. Får ni se mycket ut av ön och lära sig. Mm. Bra, tack för hjälpen. Ja, tack snälla. Solresan till Kreta, ja det är inte bara sol. Solen har varit nu i massa dagar, men detta är sista dagen och vi har gett oss iväg på en tur upp i själva Kreta. Vi ska titta på den här borgen som då finns här. Den byggdes på 1371-74 och det var venezianerna som byggde den. Och sen tog turkarna över. Det var så när man byggde den här, det tog lång tid. För folket här, ja, de ville inte att den skulle byggas. Så när de byggde upp det på dagen så kom där 6 stycken bröder och rev ner det på nätterna. Till sist fick de den färdig och det slutade med att de här bröderna, ja, de blev hängda. De blev hängda då som straff och straff för folket. Och det hängdes 2 borta i den porten, en här i det tornet och en här i det tornet och en någon annanstans. Så alla blev hängda. Men, och sen så tog turkarna över och då rev man det, venezianerna, och sen fick turkarna bygga upp det. Vi tittar runt här. Följ med. Så nu står vi då här vid Previli-klostret som vi är och besöker, som venezianerna byggde. Och sen kom turkarna då hit här, mitten utav 1600-talet. Men det dröjde faktiskt fram tills 1821 innan de kom hit här till just Previli-klostret och ödelagde det på grund utav att man helt enkelt hade varit emot tyskarna och turkarna och då hjälpt dem att besegra här. Så då ödelagde turkarna klostret här och sen så byggde man då upp det på nytt igen. Så idag är det fortfarande ett aktivt kloster som vi är här vid. De har en präst och 2 munkar som finns här. Och även under andra världskriget så hade man en del historia härifrån. För det är nämligen så att det var ju hit här som de allierade soldaterna kom för att då fly undan
Och då fick man hjälp här med att vara säkra här fram tills att man kunde bli hämtade via ubåtar. Och på grund av att man då hade hjälpt till så valde tyskarna att straffa munkarna som hade varit här och då hjälpt sina allierade att ta sig härifrån. Kreta, slutet på september. Ja, det var en härlig vecka. Så vi avslutar med att promenera på kvällen längs stranden på Kreta. Så det var vår tur till Kreta. Välkomna till Costa Calma. Ja, Costa Calma ligger på Fuerteventura. Fuerteventura, ja, det är en kanarie och den ligger närmast, nästan närmast Afrika. Den är känd för sina stränder och bad. Och den här stranden, ja, den är 3 mil lång och går ända ner till sydspetsen. Här kallas den lugna sidan, den lugna stranden. Här ska vi ta en vecka. Här händer inte så väldigt mycket. Nästan inga små köpcentra. Men lite marknad är här ändå. Och innan vi ger oss iväg till öns alla sevärdheter runt om. Ja, då tar vi en titt på den afrikanska marknaden som ligger precis utanför. Så att vi går på marknad i Costa Calma. Vi lämnar den afrikanska marknaden och vi åker ut på en tur här på Fuerteventura. Fuerteventura, ja, det är ju sand och sten och berg. Eller det är inte mycket som växer där. Men vi ska åka över på andra sidan till en stad som heter Ayuy. Och där är det känt för sina grottor. Grottor, ja, som piraterna hade en gång i tiden här. Och gömde sig. Men vi klättrar upp för dem. Det är en bra bit upp och tittar på dem. Rätt fina faktiskt, men pirater, jag tror inte det är någon här.
Vi far vidare upp i de här bergiga trakterna och vi ska till den första huvudstaden. Jag tror det var på 1400-talet att detta var huvudstaden. Det är det inte längre. Men den här kyrkan och staden Bentangsuria, ja, den är faktiskt rätt så känd. Men vi tittar runt lite på den här kyrkan och lite runt omkring och tittar upp på bergen och ja, tar en tur här. Det ser trevligt ut. Det är riktigt spanskt. Plaza Santa Maria, ja det heter den här platsen framför kyrkan. Och vi ska titta runt här och när vi är färdiga med det så ska vi ta bussen igen och sen ska vi åka och prata med lite getter. Så följ med till getterna på Fuerteventura. Naturligtvis ska vi titta till en getfarm. När man åker buss här runt på landsbygden, ja då är det väldigt mycket getter som går ute på fälten och på bergsluttningarna. Och det sägs att det är ett par miljoner getter som är fria kan man säga, eller inte är bundna till någon bondagård. De här getterna, ja det är för att vi ska få getost bland annat, getmjölk. Och vi gör lite besök och vi smakar på de här goda ostarna som finns här. Ja, och så klappar vi med de här getterna. Vi får se här, de är rätt så närgångna. Och ja, Ulla hon tycker om getter. Det var vår tur till Fuerteventura. Ja, här är inte så väldigt mycket att titta på. Här är vi på en utsiktsplats. Och nu kommer några bilder som är tagna uppifrån himlen. Där man kan se hur de ligger förhållandevis till Afrika. Och Fuerteventura, ja det är den som ligger närmast Afrika.